Den här veckan i Uppdrag Betong går vi till botten med chefredaktör Roger Andersson som länge befarats ta emot tunga mutor från betongbranschen. Nej, men allt handlar ju bara om att få så mycket prylar från samarbetspartners som möjligt. Och det var lite kul i början, men nu har det gått alldeles för långt. Alltså jag vill bara säga direkt att jag jobbar som oberoende journalist i 20 år. Jag har inte tagit emot en enda pryl. Ja, men vi går in först. Vi kan prata om det. Ja, ni kan kolla själva då. Ja, tack. Vi har kommit över ett flertal dokument som påvisar att Roger vid flera tillfällen har tagit betalt i pennor från olika uppdrag. Det började med någon mässa, men sen dess har det bara eskalerat. Det är alltså ett gravt beroende skulle jag säga. Vad ska man med alla pennor till egentligen? Vem är det här då? Alla de här pilarna, var kommer de ifrån? Ja, men det vet väl inte jag. Det är jättekonstigt. De var här, de är här. Ja, men de här pennorna då? Ja. Du har ju en dator. Ja, man kan säga så här att pennorna, jag vaktar dem tills rätt ägare kommer. Det där kommer aldrig hålla ändå. På tal om pennor förresten, jag skulle behöva låna en, Roger. Har du någon till mig, tror du? Ja, den här kan du. Vad är det där för något då? Ja, alltså det är enda sätt att få tillbaka dem. Jag har löst det där med mina egna grejer. Vill du ha en godis? Nej, men det är någon som säger sig att sett han komma hit på nätten och att han äter massor av sponsorgodis. Så det är till och med börjat riktas som att han har fått diabetes. Och värst av allt är ju när de börjar närma sig betonggalan. Roger, jag har några frågor till här. Har du tid? Vad säger du? Vad har du där för någonting? För att dölja sitt godisberoende så han börjat träna och han försöker hela tiden berätta om sin nya hälsosamma livsstil. Alltså med oberoende journalister är det viktigt att man håller sig i form. Men hur förklarar du den där då? Den här, det är till ungarna. Ja. Ska vi sitta? Kan vi sitta här? Ja, men sluta filma. Kan du sluta filma nu? Alltså, ärligt talat, jag har inte tagit emot en enda grej från betongbranschen. Men den där då? Ja. Ja, men det har du ju. Ja, men är det olagligt att gilla betong? Nej, men... Nej. Du filmar inte nu, va? Nej. Inte på. De här grejerna då? Vad är det här? De här är alltså... säkerhet. Ja, men det är coronatiden nu, så nu är det... Ja, men nu. Ska vi inte sätta oss? Nu skulle ju sätta oss här. Roger, jag har fler frågor som jag vill ha besvarade. Roger. Oj. Nej, men hallå, men Roger. Kan ju inte gå nu. Nej, det får det vara nog. Ja, men betongbranschen har ändå inte råd med mig. Roger. Alltså ska det vara värt något? Minst en bil. Ja, men kan du bara köra iväg? Alltså... Låt mig presentera Sveriges mest oberoende journalist och kvällens konferencier, Roger Andersson. My heart was